Idag ska vi bygga bo åt mössen. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Bygga bo åt mössen? Är en galen? Nej, jag vet, jag har gjort några inlägg om att bli av med möss. Men det finns ju möss och så finns det hasselmusen. Titta så söt han är. Och hotad. Så därför vill vi ha kvar dem. Bygga små bo åt dem så de klarar sig. De är ute på nätterna och vill sova på dagarna. Då har vi en hasselmusholk. Och då gör man bara en helt vanlig mesholk. Sen ska vi borra hål. Nej, hasselmusholken, den har hål på baksidan. För hasselmusen klättrar nämligen in längs trädstammen, in i holken bakifrån. Så nu ska vi bara fixa till öppningen så ingen annan kan ta sig in. Sådär. Och nu ser ni hur det här ska ligga mot stammen sådär. Så kryper liksom hasselmusen in här på insidan. Kan bygga sitt lilla bo där och mysa där för dagarna. Längar vi upp den mot en stam så här. Ungefär en och en halv meter från marken och gärna nära en hasselbuske. Så hoppas vi på att de flyttar in här sen i vår. Lycka till!